Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg då i V86, femte avdelning. Direkt till ledningen nummer två, Elwoods Playmaker, följd av ett superfotobord. Framåt först i andra spår, tre Swing Kronos, där bakom sex Robins Kompis. Vi har i andra spår som tvåa just nu, nummer fyra Bula Bulam, favoriten. Ledarskifte där framme när vi går ur den första svängen. Nummer tre Swing Kronos har tagit över från två Elwoods Playmaker. Framåt först i andra spår, fyra Bula Bulam, tredje invändigt ett superfotobord. Där bakom som fyra på innerspår, sex Robins Kompis. 500 meter gick på 18,8. Fyra Bula Bulam tar över från tre Swing Kronos. Tittar vi längre ner i fältet så har vi som första häst i andra spår långt ner i kön, nummer fem, partnern Angelen. Där framme leder nummer fyra Bula Bulam som är på väg upp för passeringen 1000 meter. Följd i rygg av vi tre Swing Kronos 1000 meter på kilometertiden 18,0. Avancemang i tredje spår från 10 Mockingbird Face. Som strax landar först i andra spår med två varv kvar, ger då andra utvändigt till fem partnern Angelen, tredje utvändigt åtta Return to Sweden, fjärde utvändigt nio UPV Sund, sist i andra spår 12 Prince Elliot. Tittar vi på innerspår så har vi som sexa på inne nummer sju Red Hot Snapper, allra sist på innerspår 11 Ocean Kronos. Ledande fyra, Bula Bulam, passerar 1500 på kilometertiden 18,0. Har i sin rygg tre Swing Kronos, först i andra spår 10 Mockingbird Face. Tredje invändigt två Elwoods Playmaker, andra utvändigt fem partnern Angelen, tredje utvändigt nummer åtta Return to Sweden. Fjärde invändigt ett superfotobord. Fjärde utvändigt i kön, nummer nio UPV Sund. Sist i andra spår, nummer 12, Prince Elliot. Näst sist invändigt, sju Red Hot Snapper. Sist på innen, 11 Ocean Kronos. 2000 meter gick på 17,5. Strax bara slutrundan kvar, nummer fyra, Bula Bulam, där framme i ledningen. Följd i rygg av tre Swing Kronos. Först i andra spår, 10 Mockingbird Face. Andra utvändigt, fem partnern Angelen. Följs i sin rygg av åtta Return to Sweden. Där bakom har vi nio UPV Sund i andra spår. De går ut på den sista bortre långsidan, drygt 700 meter kvar för ledande fyra Bula Bulam. Skuggad av tre Swing Kronos. Sedan på innerspår två Elwoods Playmaker. I andra spår som första häst, 10 Mockingbird Face. Då attackerar åtta Return to Sweden i tredje, får med sig nio UPV Sund. Vi har dem in i slutsvängen. Det är 500 meter kvar och längdens ledning där framme för favoriten fyra Bula Bulam. Som skuggas av tre Swing Kronos. Kort luckad ut till de övriga där. Nummer åtta Return to Sweden är på gång i spåren. Även nummer nio UPV Sund. Men det är två hästar en bit före de andra när klockan ringer för upplopp. Där invändigt i ledningen fyra Bula Bulam. Nu på utsidan tre Swing Kronos. Fyra, Bula Bulam leder, tre Swing Kronos kommer upp utvändigt, vi har 100 meter kvar och grepp för tre Swing Kronos. Adrian Colgjini kommer att vinna V86-5, han sitter bakom Swing Kronos. Diskvalificerad nummer 5, partnern Angelen.
Resultat, Åbys åttonde lopp, V86 5. V3s andra avdelning, februaristejen. Här segrade nummer 3 Swing Kronos och Adrian Colgini. Tvåa blev 4 Bula Bula Am, Johan Untersteiner. Trea blev nummer 1 Superfort och Bod, Carl-Johan Jeppsson. Ordningshull 3-4-1. Segrande Swing Kronos är uppfödd i Italien. Ägd av Lutfi Colgini AB Weberöd. Det är Lutfi Colgini Jägersro som tränar i sulken Adrian Colgini, som vi hälsar välkommen fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda. Tänkte du sista sväng? Du gick ut relativt tidigt om man säger så. Ja, alltså jag vet ju om att jag har inte världens speedigaste häst. Även fast det gick väldigt fort så i sista sväng så vill jag inte chansa. Det är inte riktigt min grej. Så jag vet om att jag har styrka i min häst också och vill avgöra så smidigt som möjligt. När kände du att du skulle avgöra? Egentligen genom hela sista sväng, för han var väldigt på bettet där och jag kände att jag hade en häst som var i form. Så det känns bra. Om man såg sista 500 i det här loppet så trodde man inte att det var 3000 meters lopp, för det gick våldsamt fort och lite tillbakalutat så där jänkarvagn. Ja, men det var inte bara för syns skull, utan jag hade faktiskt väldigt mycket i handen där och det var absolut inte tomt över mål. Det är inte normalt att man har så mycket kraft kvar över 3-1 på den tiden som man springer. Så det är egentligen en jäkligt bra häst det här, men han har svårt för att visa det stundtals. Och det känns som att hästen har varit inne i en väldigt fin fas men fått otroligt dålig utbetalt för det. Ja, det kan man lugnt säga, för Kristoffer körde honom på Axvalla på V75 för några veckor sedan och galopperade direkt från start, tappade väl 100 på ledaren och var bara 20 efter ledaren i mål. Så han har haft lång fin form, inte tjänat några pengar, så det var skönt att få in den här vinsten. Och det går bra att åka till Åben med en häst, det går så här bra. Ja, det var planen. Grattis. Tack så mycket. Adrian Colgini ser det efter att ha vunnit med Swing Kronos. Vi har mindre än 2 minuter till starten går i V86. 6 på Solvalla, så vi tar lite spelsiffror härifrån den femte avdelningen på Åby. Segern till nummer 3 Swing Kronos med Adrian Colgini i sulken. 2 blev 4 Bula Bula Am, Johan Untersteiner 3-1 Superfort och Bod, Carl-Johan Jeppsson. Ordningshull 3-4-1, vinnarodds 9,30. Platserna 1,95, 1,46, 2,03. Segertid 15,8. På V86 har vi 751 system kvar. 751, värdet är 14 593 kronor, 14593. Tvillingen 3-4 eller 4-3 ger odds 11,45. Trioraden 3-4-1 ger odds 238,16. Och V3-rapport efter 2 avdelningar, vi har 220 andelar kvar. Värdet är 353 kronor per andel.